Tjena, det är Rickard här. Och jag tänkte göra min första Let's Play Minecraft, ja. 1.4.6. Och something go full. Ja, skit i det. I alla fall, jag tänkte börja med en single player Let's Play. Och fast jag har ju en massa server här som jag tänkte spela på sen. Det är inte uppdaterad, där kör jag på, där kör jag på. Men det är inte öppen. Men i alla fall, jag tänkte göra en ny värld. Ja, jag tycker om fiskmåsar. Fiskmåsar får det heta. Och så bonkista skiter vi. Jag fuskar på utfall. Jag kör med fusk av. Standard. Stora biotoper tänkte jag. Så hoppas vi på att inte... Bara för att komma på någonting. Ja. Skapat laddvärld, skapat terräng. Ja, som ni ser så är min mus lite... Ja, här har vi min fina värld. Här har vi en öken. En nice grotta som jag tänkte utforska snart. Nu ska jag köra med 3D-saker kanske. 3D. Gillar jag. En öken där var skog. Jag tror jag bor där någonstans. Här tänkte jag bo. Så vi börjar med att hugga lite trä. Jag hade tänkt att bo nära den där grottan så jag kan hitta diamanter och järn ganska snabbt. Så jag ska kanske se så kör med default bara för att inget annat textpack uppdaterats till det här. För att inte något textpack uppdaterats typ. Och jag väntar lite grann, jag kommer tillbaka snart. Jag kanske byter textpack då. Ses snart. Så. Vänta, måste jag kolla. Nej. Ja, så nu är jag tillbaka. Och då ska jag fortsätta hugga lite träd kanske. Så tillbaka det bara ganska snyggt där. Gör sådär ja. Jag skulle väl i princip vara en Let's Play och tutorial samtidigt typ hade jag tänkt. Ska kolla en monster på. Ja, då har jag. Jag ska inte dö direkt när jag hoppar ner så. Det är en säker väg. Jo. Kör så här då. Fortsätter att hugga lite sten. Det där var ut. Sten pickaxe. Hugga lite mer sten med min träpickaxe. Sten skulle jag faktiskt med trä skulle för att överleva lite grann här kanske. Så jag har lite in då man kan ett litet överlevnadshus. Så där ja. Då kan vi sätta dörren där.
ett överlevnadshus. Fått överleva natten som sagt. När de kommer in och tar mig. Och ja, jag har inte så mycket att säga så. Jag har huggit sten. Jag har lite mer pinnar. Jag har ett svärd kommer bra. Fett där. En yxa kommer bra. Så där, lite mer pinnar. Kom flytta. Jag har svärdet där. Jo. Som sagt så tänkte jag att jag skulle ha en single player let's play. Jag kommer snart börja köra multiplayer let's play. Bara min polare kommer in. Jag kan snacka med honom. För att jag är med på hans let's plays. Och jag kan skicka en länk i description. Tror jag. Som sagt, det är min allra första let's play som jag någonsin har gjort. Men jag har varit med i några. Aldrig gjort en. Okej. Jag är inte väg ner. Och det gjorde riktigt ont i öronen. Fan. För det. Men tyvärr. Jo. Visst du. Kol kommer behöva. Många, 3. Jag tar inte sten. Hacka fler. Sådär. Jag får lite torches. Ja. Det kommer vara lite tutorial och bara ett litet kör. Jag som sagt ju nej. Och ganska kul om ni kan subscriba så för många subscribers. Det vill jag gärna ha. Är ni fett grymma? Eller det är annars också om ni gillar mina videos. Om ni suger. Om ni ser att jag suger. Bryr mig inte. Bryr mig bara om de som gillar mina videos. Så. Det var en sån, ja. Nice. Okej, då vet jag. Just det, jag får på. Kanske därför det laggar lite grann. Jag har bara en 32-bits dator, men ja, skit i det. Ska kolla så har